Welcome back to Witness. For centuries, the Sapmi lands of northern Scandinavia and Russia have been used by the nomadic Sami people to graze their reindeer, traversing national boundaries in their seasonal roaming. But this traditional culture and way of life, in fact the very identity of the Sami people, is now increasingly under threat as the modern world of private land ownership encroaches. Om renskötseln försvinner så försvinner nog den levande samiska kulturen. En del kommer säkert att bevaras som traditionella kläder, traditionellt språk och så, men det kommer inte vara en levande kultur. Det kommer inte vara en kultur som utvecklas i takt med tiden, utan det blir en mer museal kultur, någonting man minns, inte någonting man lever i. Many Sami, perhaps around 85%, now live in cities, far from the traditional way of life that is the root of their identity. Det finns en stor identitetskris hos samer utanför renskötselområdet. Många har tappat sina rötter, känner sig vilsna i sin identitet. Rennäringen, markerna räcker inte till för att alla ska kunna komma tillbaka och jobba med renskötsel, och då blir man väldigt vilsen, och det finns en hög självmordsfaktor också. Victoria Harnesk now lives in Stockholm. She is one of the most famous singers of jojk, traditional Sami music. Jojken och språket, den samiska religionen förbjöds under koloniseringen av Sápmi, och det var ju naturligtvis ett sätt att slå sönder ett folk för att lättare kunna ta deras land. Jojk är ett sätt att beskriva känslor. Man använder rösten utan att använda allt för många ord. Det är inte som västerländsk musik ett sätt att underhålla, utan det är framför allt ett sätt att minnas, att kunna återuppleva. She tries to promote a deeper understanding of Sami culture that goes beyond just the reindeer. Och jag ska dela med mig av min kultur och den samiska kulturen. Och jag kommer att berätta ganska mycket, och så ska jag blanda det med jojker. But there are those who believe that reindeer herding is unsustainable. And the herders are such a tiny minority of the Sami that any support they receive is a waste of state resources. That's human evolution. That some of the cultural parts are dying out for different groups. Yes, it is. But I don't think it's necessary to have 250,000 reindeer in Sweden to keep up a cultural tradition. Ja, det är ju regeringens plikt. Om man vill bevara den samiska kulturen, rennäringen och att vi ska kunna fortleva här, då måste ju regeringen ta sitt ansvar. Det yttersta ansvaret åligger regeringen i den här frågan. Det är de som har pengar, det är de som har lagstiftningsmakten, och det är de som kan ställa förhållanden till rätta. We are strengthening the Sami parliament mainly. We have for this year now, or for the next year, 2008, we have proposed in the government's budget to increase the money we give to the Sami parliament, so they are able to get a new a lawyer and to empower the Sami parliament. The Swedish government established the Sami parliament as
a form as an entity of government. It is not a free body. It is not able, therefore, according to Swedish law, to process in courts of law, be they national or international, against the state, because the Swedish parliament is an organ of the Swedish state. But even members of the Sami parliament know that the real power is held in the parliament in Stockholm. Vår förhoppning är i vart fall att regeringen ska tillföra då Sametinget ett reellt självbestämmande, åtminstone i de samiska frågorna, så att Sametinget då har en beslutande rätt och också i förlängningen en förvaltningsrätt över landområden, vattenområden för samer och också övrig befolkning. Utan det viktiga fundamentet med att kunna själv besluta egna frågor, då är ingen mening med Sametinget. In Swedish politics, traditionally the Green Party has been the greatest supporter of the Sami. But even those Sami working within the party find it hard to get Sami issues taken seriously. Samerna är så betydelselösa sett som röstande befolkning, medan majoritetsbefolkningen och markägarna och deras företrädare, de är betydligt mer röststarka, och därmed så har deras åsikter fått bli det gällande. Vi har ju ingen egen representation i riksdagen till exempel, för att vi kan aldrig få någon, för att vi är för få helt enkelt. There is not a single municipality in all of Sweden. Even in the Sami areas of Sweden, there is no municipality where the Sami population has a voting majority. And therefore, having a pro-Sami cause in any way really is political suicide for anybody in any party, much in the north or anywhere in the country. The frustration of the Sami has led some to resort to taking their reindeer to Parliament to publicise their cause. Their hopes now hang on ILO Convention 169, a UN convention that specifically guarantees the rights of indigenous people. But to date, only 20 countries have signed up, including Norway, but not Sweden. The sticking point is Article 14, that ratifying nations must recognise that all their indigenous population have ownership rights to the land. It would give the Sami people, not just reindeer herders, rights over lands, which are now in Sweden really not recognized at all. So we would have non-herding Sami also with rights of ownership over land areas. Sweden has signed up to almost all UN conventions on human rights, but not yet ILO 169. There is the last decision in the parliament is that there is a movement to try to ratify the ILO 169, but at the moment we are not there. There is a lot of issues to be solved before we can do that. Is there a time frame? Not at the moment. For some, it's clear why the Swedish government is refusing to sign up. Sverige vill inte ratificera ILO-konventionen därför att då är man också tvungen att lösa frågorna kring markrättigheterna, kring betesrätten. Det kommer man inte ifrån. Och därför har man inte ännu torats ratificera den. The only option for the Sami now seems to be taking the Swedish government to the European Court. Om vi inte nu når någon framgång i Europadomstolen, då är det slut med oss. Då försvinner rennäringen ifrån det här området.
the last of the reindeer herders. And with more and more countries now signing up to ILO Convention 169, Sami campaigners are hoping that Sweden will soon be forced to follow suit. Thank you for watching, and I hope you'll join me next time for Witness.